Härlig seger senast. Hur har stämningen varit i veckan? Den har varit bra. Den har varit bra. Men det är alltid bra när man vinner. Och det var en oerhört skön vinst senast. Men sen får man släppa det och titta framåt. Och vi har haft full fokus på den nästa matchen som kommer nu på måndag. Då, eller imorgon. Och ja, vi är laddade. Vi ser fram emot den här matchen. Vad har ni tränat på i veckan? Vi har tränat hur vi ska attackera med deras fembackslinje. Hur vi ska attackera och hur vi ska försvara oss helt enkelt. Östersund är ju ett lag som vi har haft svårt att ta poäng mot. Det har inte blivit några med i de fyra matcherna. Varför tror du det har blivit så svårt mot just dem? Jag vet inte. De spelar en väldigt offensiv och bra fotboll. Och vi har inte haft våra bästa matcher mot dem. De har gjort det svårt och vi har inte riktigt kommit upp i vår nivå mot dem kan man säga. Men någon gång måste det vända så att det blir nu imorgon. Ja, vad tror du om måndagens match? Det blir en tuff match men vi vet vad vi ska göra. Och jag tror vi kommer väl förberedda och vi kommer göra en bra match och ta med oss 3 poäng.